Tjena allihopa. Tjena alla som kommit in än så länge. God kväll. Vi har en vild kväll framför oss just nu. Vi väntar just nu på fin räntebeskedet om en liten stund. Inte jättemycket roligt som kommer hända där. Det kommer vara oförändrat, utan det roliga kommer igång med Powell sen. Skicka in lager. Det får bli kaffe för den här kvällen. Det är kaffe som gäller nu ikväll. Där vi får vara. Aj. Men då ska vi se. Jag tror jag får ut länkarna. Folk har börjat komma in. Droppa gärna en like på videon så att den poppar upp lite nu när vi går live. Det hjälper att fler hittar hit, så jag uppskattar det. Men annars så tänker jag väl att vi drar igång. God kväll allihopa. Välkomna till kvällens webinar. Idag kommer vi köra en längre variant. Vi kommer köra ungefär till 8:15, 1,5 timme. Vi kommer följa räntebeskedet nu som kommer ut om 2-3 minuter här. Vi ska se vad vi nu. 2 minuter för ut räntebeskedet. Det kommer komma ut med all så sannolikhet enligt förväntan att ingenting kommer hända. Det mest intressanta sedan det blir Powell vid 20:30 och han kommer bli hammered med frågor om när kommer ni sänka räntorna? Är ni redo att sänka räntorna? Och så vidare och så vidare. Och han kommer inte ge något svar exakt på när det kommer att ske, men det är mer, det vi letar lite efter i hans uttryckande, det är att när han tänker att okej, om man kan säga att det kommer inte alls ske i första halvåret. Det kanske han säger, och marknaden har redan börjat prisa in lite räntesänkningar i första halvåret, så säger han sådana saker, ja men då kan vi se sell-offs. Eller om man säger att när inflationsrapporterna har sett bra ut på sistone, vi kommer vara redo att börja kanske sänka räntorna innan sommaren någon gång. Så det är lite sånt vi letar efter i Powells tal ikväll. Helt enkelt, så vi går lite djupare på det sen, men det är i alla fall sådana wording vi försöker få lite mellan raderna från han, hur de tänker för marknaderna helt enkelt. För det påverkar väldigt, väldigt mycket vad han säger. Vi kan få en väldigt, väldigt stark sell-off om det är nu så att han säger att räntorna kommer höjas efter sommaren. Då kan vi absolut säga att det börjar sälja av ganska hårt. För det marknaden prisar in att det ska börja sänkas nu innan sommaren. Så gör det inte det, så kan vi absolut se ett sell-off. Och samma sak där, om det är positivt att de sänker tidigare, ja men då kommer marknaden nog trycka på lite uppåt. Så vi får se vad han vill säga där. Helt enkelt, det ska bli väldigt, väldigt intressant. Tjena alla som kommit in. Vi väntar med 30 sekunder på räntebeskedet. Som sagt, jag har aldrig hört att det som är förväntat inte sker. Det som marknaden prisar in, jag har aldrig hört som att det aldrig har skett. Så skulle det någon gång bli så här att denna visar något annat än det som är förväntat här, då hade vi nog kunnat se en väldigt kraftig reaktion. För möjligtvis att det har hänt någon gång, jag har aldrig sett det personligen, jag har aldrig hört det hända heller. Men hade det hänt så hade det varit väldigt, väldigt galet. Det måste vi erkänna. Så nu har vi pending, vi ska se hur räntebeskedet kommer in. 5,50, så det var inga jättekonstigheter där. Som sagt, men vi brukar alltid se en stark reaktion exakt när det kommer in ändå. Ni ser här, vi reagerar ändå direkt. Och jag låg precis short, jag tog en short här från 2,90, men jag stängde den precis här vid 2,60, 2,70. Men som jag skrev om här i Discorden precis. Ville gå in här vid 2,90, men då jag inte kan följa nu när jag kör live så hoppade jag ut vid 2,70. Så det blev en liten trade där bara. Tog faktiskt annan trade här i morse som jag pratade om också i OMX faktiskt. Jag kan recappa den lite också nu när vi ändå är lite live. Vad har vi här i morse? Följde lite den här chandlen här som vi hade i OMX. När vi började bryta ur den här så kände jag mig lite bearish. Så jag tog själv en short från 23,65 var väl det vi skrev i morse. 23,65, ja, ligger kort för 23,65. Target någonstans 23,50, 23,55. Och vi nådde ju den här, sålde min short på 23,56. Så det blev en hyfsad short i alla fall där. Och det är väl det som jag har pillat lite med idag. Men vi ser i alla fall här nu, det blir lite sell-off med Nasdaq här nu. Men det kan studsa rakt upp igen här. Som sagt, nu är det bara lite volatilitet kring rapporten. Det är inget jättespeciellt som sker. Sen kan studsa upp igen ner här, utan vi väntar Powell.
Vill man trada lite, då är det ju fritt fram, men hög volatilitet i alla fall. Om du får en gissning, vad tror du om räntebeskedet? Räntebeskedet är ju vad det är. Det kommer inte hända, det händer ju inte jättemycket som precis såg. Men däremot det som jag tänker med Powell, det är att jag kan absolut tänka mig att han kommer vara väldigt försiktig. Folk kommer försöka pressa han på att ställa frågor att kommer ni sänka räntan? Kommer ni göra det redan nu? Jag tror han kommer vara som han brukar vara, ganska konservativ. Han brukar oftast försöka hålla sig väldigt konservativ till det där att vi får vänta på fler rapporter och så vidare. Så jag tror han kommer fortsätta på den fronten. Vara ganska konservativ i sitt uttalande kring räntan, och det är absolut någonting som marknaden kan ta lite negativt. Marknaden vill absolut höra att men vi kommer sänka så snart som möjligt och så vidare. Så jag skulle väl nog ändå kanske säga att håll lite koll på nedsidan idag. Vi hade ju även de här tech-rapporterna idag som kom in, som gjorde att techbolagen föll väldigt, väldigt hårt. Vi såg att Google här till exempel gick ner 6% idag efter deras Q4 inte alls kom in enligt förväntan. Q4 Alphabet, deras Q4 kom in en bit under förväntan. Top expectation but Google ad revenue disappoints, stock tumbles. Så marknaden tyckte inte riktigt det var bra. De kommer också ut med layoffs, det är många bolag som gör det. CNBC brukar vara så. Alphabet reported better than expected revenue and profit for the fourth quarter but ad revenue trade analyst projections. Helt enkelt. Och då kan man tänka att men den slog ju på de flesta punkterna. Varför går inte den uppåt? Ja, men det är väl också för att den är uppe vid all time highs. Och ska den kunna ligga kvar uppe vid all time high nivåer, ja men då måste den kunna slå på alla punkter och slå på alla förväntningar. Gör det inte det, ja men då ser vi den här typen av sell-off som vi ser här nu. Hade vi fått den här rapporten, men vi kanske var här nere var vi var i början på förra året, här nere runt 88-100, och vi fick dagens rapport, då tror jag nu vi hade gått upp på rapporten, för att den var ändå övervägande positiv, men det var lite negativa saker, men det var ändå ett fair price. Men priset här uppe, det är för dyrt för att folk vill hoppa in och lägga in mer pengar på en sådan rapport. Så det är också en sak man kan ta med sig, att om en rapport är halvbra så påverkar det väldigt, väldigt mycket var priset ligger. Om det är vid fair price, om det kanske är lite övervärderad, väldigt stretchat som vi ser här nu i Alphabet. Så när vi ser de här techbolagen uppe vid sina all time highs, så blir det direkt mycket högre press på dem att prestera på de här rapporterna. Och vi kommer se det fortsätta på många rapporter just nu. Det är därför vi också ser AMD tog också ganska mycket stryk. Jag tyckte ändå jag läste att de hade en hyfsad rapport ändå, men samma sak där, missade på några punkter. Har ändå återhämtat sig en del. AMD var nere som mest ungefär nästan 6%. Återhämtat sig nu minus 2%, men som sagt, håll koll på det. Techbolag som är uppe vid sina all time highs, de kommer ha det tufft om inte rapporten är riktigt, riktigt bra. Så det är någonting att vara lite medveten om. Men jag tänker vi hoppar in direkt i frågorna ikväll faktiskt. Alltså tysk lager inför Powell. Det ska bli roligt. Så jag vann att säga. SBB. Är det för positivt till SBB? Vi ska se hur SBBs graf ser ut. Kan se om det har hänt något sen vi pratade om den sist. Och vi pratade om den i söndags, och jag sa väl aldrig att jag var positiv, utan jag sa att om den kan bryta den här chandlen här och komma ovanför sin 200-dagars moving average, då kan det bli väldigt positivt för ett ryck uppåt. Men så länge den handlas i den här chandlen här, som vi rör oss i nu, så är det övervägande bearish på att vi ska neråt. Men så fort vi kan bryta över den här, så tycker jag det ser ganska positivt ut. Vi kommer ovanför 200-dagars moving average, vilket brukar vara ett positivt tecken. Vi kommer utanför den här channeln, vilket gör det positivt också. Så det är väl det man ska hålla koll på. Och ikväll kan också påverka fastighetssektorn väldigt, väldigt mycket. För fastighetsbolag, de är ju väldigt, väldigt dependent på just ränteläget. Så när räntan börjar sänkas,
eller det börjar spekuleras som att det kommer att ske väldigt snart. Men då kan man absolut säga lite positiva rörelser i fastighetssektorn. Så är det nu att Powell uttrycker sig, men vi kommer börja sänka tidigt nu innan sommaren. Då kan vi se ett rus i fastighetsbolag imorgon. Men om man däremot är med åt andra hållet att nej, det blir nog ingen sänkning för oss efter sommaren, då kan vi säga att fastighetsbolag säljer av lite, för då kommer de vara fast med de här dyrare lånen och avgifterna under en längre tid, för räntan kommer vara högre längre helt enkelt. Så det är väl det som jag hade haft lite syn på just fastighetssektorn och SBB rent tekniskt här för tillfället. Varför går det inte korta SBB? Jag tror det finns vissa produkter, men de flesta tycker att det är för riskabelt att korta SBB, så de inte ger ut några produkter på det. Det är möjligt att det går. Jag var faktiskt inte sökt upp med Avanza nu, för jag tror jag är inloggad, så jag ska inte ta upp det nu, men jag är inte helt säker. Vissa tror jag har det, men många började ju spärra det när allt kaos hände med SBB. Så det kan finnas någon, men jag hade behövt dubbelchecka det. Vad tror jag om morgondagen? Jag har ingen syn om morgondagen förrän efter Powell ikväll. Jag har ingenting jag kan spekulera om innan det, utan jag vill höra hur han säger, hur han pratar och hur marknaden tar emot det han säger. Så jag inväntar Powells tal helt enkelt innan jag har någon direkt syn för imorgon. För innan det kan det gå lite hur som helst. Kan vi kolla Storytel? Låt oss kika på Storytel, absolut. Jag gillar denna channeln väldigt, väldigt mycket i Storytel just nu. Den övre delen är i alla fall väldigt, väldigt bra. Den reagerar väldigt, väldigt tydligt här hela tiden. Så den är uppe vid motstånd här nu. Det är en tuff nivå. Så jag skulle ändå säga att håll koll på att den kan falla tillbaka lite. Jag har haft koll på den här channeln. Så länge vi är i den här så ser det positivt ut att vi vill fortsätta på uppåt. Det tycker jag. Så håll koll på, vi kommer ha lite stöd. Det kommer finnas lite stöd här vid 45. Även här vid 44. Så vi hade nog kunnat göra det till en och samma zon. Så det finns lite stöd, håll koll på där. Skulle vi sälja av hårt, då är det ända hit som gäller. Men det finns ganska bra stöd. Här är 44-45 som jag tycker är värt att hålla koll på. Så jag skulle säga håll koll på stödet här i Storytel runt den här zonen. Lite dippa ner lite till här. Men annars ser det ut som den behöver vara på en fin projection uppåt här nu för tillfället. Vad tror du om Riksbankens besked imorgon? Gör den samma som Fed? Jag tror inte vi ser några räntesänkningar i Sverige än. Det tror jag inte. Och det påverkar inte svenska bolagen jättemycket. Fastighetssektorn absolut, och banker också. Så det kan. Men det kan ju ändå påverka en del nu om vi skulle börja sänka räntorna i Sverige. Det är absolut större chans att det sker i Sverige än USA. Det är det verkligen. Så vi får se där. Vi har faktiskt ingen spekulation i hur Sverige kommer att göra. Utan vi får ta den diskussionen när det väl kommer ut helt enkelt. Så vi får se. Sverige kan känna att de är i en bättre position att kunna sänka tidigare. Så vi får kolla på det imorgon. Jag har ingen direkt syn på just dem just nu. Revolution Race. Jag hittar ingen Revolution Race. Du får skriva vilken ticker du syftar på, för jag vet inte vilken det är, för det kommer inte upp någon. Scandic, låt oss kika på Scandic. Scandic jobbar så jättebra i den här channeln. Vi har ju pratat om denna channeln i över ett år. Att det var ett fina longs här nere, fina shorts här uppe. Och nu är vi här uppe på den övre channeln igen. Och jag tycker absolut att det finns intressanta, möjligtvis short-möjligheter här uppe i Scandic. Så man kan absolut hålla koll på lite, att det kan bli lite tufft här nu. Kanske att den vill bryta lite mot 50 här faktiskt. För att oftast när vi ser det här formationen vi testar, men vi retestar direkt så här snabbt igen under samma månad, så finns en större chans att den vill bryta lite uppåt. Men jag tycker absolut att mellan här 48 till 50, om någonting jag hade kollat på, så hade vi väl kollat på om man letar lite short trades, då den är overextended, den har rört sig mycket och har väldigt, väldigt tydligt
rörelse så här starkt upp, sen ner, upp, ner. Och den har reagerat bra den här zonen tidigare. Så det är väl det jag skulle fortsätta hålla koll på i Scandic här. RVRC, Revolution Race. Okej, RVRC, holding. Är det någonting som är intressant här? Spontant inget jätteintressant. Jag gillar väl inte den här channeln. Helt okej channel faktiskt. Helt okej. Helt okej channel. Men spontant, vi har väl inga jättetydliga nivåer, varken upp eller ner. Ja, räntebeskedet har kommit in. Räntebeskedet var enligt förväntan ingen höjning eller sänkning. Och de stora händelserna börjar 2030 när Powell börjar sitt tal. Men Revolution Race, jag har en del motstånd att hålla koll på i den här 70-zonen här. Så är väl det att skulle jag ha koll på att den här zonen kan vara lite tuff att ta sig över. Men jag ser väl spontant ingenting som jag tycker ser jätteintressant ut, verkligen long eller short trades, och investeringsmässigt så vet jag ingenting om bolaget, så jag skulle väl nog vara ganska neutral här, men ska väl ändå säga att håll koll på att det ändå finns en del motstånd runt 70-zonen som kan göra det lite tufft. BQ Group, studsar vid Fibonacci 0,5, en fin nivå att hålla utkik på som vanligt. Det pratar jag alltid om, men det är en väldigt, väldigt fin nivå. Studsade bra vid den nivån. Hade rätt ut den här nivån som tidigare som väldigt, väldigt bra stöd. Då var det sänkt där gapet. Men vi studsar lite nu, jag tycker att det ändå ser ganska positivt ut i BQ. Vi hade en nedgående trend här som precis bröts nu i veckan. Så tycker jag absolut att det här ser övervägande positivt ut. Att vi vill fortsätta arbeta oss uppåt mot någonting i den här stilen. Ska den här vit. Så tycker jag ändå det ser ut som att den vill jobba sig uppåt där. Vi kommer dock ha lite motstånd vid 65 här för oss att hålla lite utkik på. Men jag tycker ändå det ser bra ut. Fint uppåt. Gå ner lite, flagga neråt, kommer ner till en fin stödnivå. Ge upp halva rörelsen och sedan börja uppgången här. Så men jag tycker ändå att det här ser övervägande borde se ut i BQ att vilja trycka på uppåt. Ario. Summit Weekly. Och här ser vi ju ganska snabbt att vi har en zon här som är väldigt tufft för priset. Vi har försökt bryta den i hur många år? Sedan september 2022, så ungefär nästan i 1,5 år, lite mindre, så har man försökt bryta den här zonen. Och det har inte riktigt gått. Jag tycker ändå att price action den här gången ser lite starkare ut än de andra gångerna. Men här är väldigt, väldigt tufft motstånd för Ario. Så jag ser ingen anledning till varför den skulle kunna bryta över här just nu. Så jag skulle ändå säga om någonting att håll koll på att det ser lite bearish ut i den här zonen. Här har vi motstånd. Så ska den röd. Så vi har motstånd här Ario. Vi gapar upp här nu på en bra earnings. Det är alltid positivt att ha det i ryggen. Alltid positivt när ett bolag kommer med en bra earnings i ryggen och studsa på. Det kan absolut hjälpa momentum en del. Men vi såg att det hände här också i juli. Upp 11%, sen upp i den här zonen för att sälja av igen. Så att jag skulle ändå säga att den här zonen här, håll koll, för där finns en del motstånd som kan göra det tufft för priset att fortsätta uppåt. Skulle vi kunna bryta den här nivån, vi säger att priset, vi sätter den bryta över, testar någonting och börjar handla sig någonting så här. Men då bör det se positivt ut att den gör sig redo för en ny uptrend. Men innan det så ser det ut som att den kommer få det tufft här och vill ramla neråt lite grann. Coinbase, då kikar jag på Coinbase. Det var länge sedan jag kollade på Coinbase graf faktiskt. Så det kan vara lite intressant.
Så jag tänker att jag resetar den helt. För länge sedan vi kollar på Coinbase. Då ska vi se. Någonting i den här stilen tycker jag ändå line upp väldigt fint. Väldigt, väldigt fin channel. Om jag bara tar bort alla moving average för en sekund, ser vi en väldigt, väldigt tydlig channel. Väldigt, väldigt tydlig. Just nu är vi här i mitten och det är ju alltid lite neutralt. Vi är mitt emellan ett stort motstånd här uppe och ett bra stöd här nere. Så om jag skulle vilja gå in i Coinbase, ja, men då hade jag nog velat komma in här nere. Det hade jag velat. Här nere hade jag velat försöka komma in i Coinbase. Om jag antingen vill köpa lite långsiktigt eller long trades, för då är vi i botten på sin channel. Vi är ända nere vid 200 dagars moving average. Vi ser att det var ett bra stödnivå sist här i oktober. Så det är väl det jag har haft koll på Coinbase här just nu. Ganska 50-50. Vi kan studsa upp igen, vi kan falla neråt. Men den här zonen här, ja, men strax över 100, där hade jag nog gillat att kolla, ja, men lite långa positioner i Coinbase. Så här just nu hade jag varit, ja, men lite avvaktande. Kan vi komma ner till 100 nivån och botten på den här channeln, då gillar jag long trades. Någonting jag skulle haft koll på. Vilka utdelningsaktier är det som är intressanta? Jag har tyvärr inga. Det är inte min investeringsfilosofi alls. Jag investerar inte i några utdelningsaktier överhuvudtaget. Det är bara helt enkelt inte den investeringsfilosofin som jag gillar. Jag gillar att ha lite mer risk, tillväxtbolag, techbolag, men även stabila bolag, men som i alla fall växer mer. Så utdelningsbolag har aldrig varit bolag som jag personligen sett mig in med jättemycket i. Så jag kan inte säga att jag har några jättebra tips på den fronten, då jag själv inte investerar i några utdelningsbolag direkt alls. Tesla säger att flera skriver, låt oss kika på Tesla. Och jag gillar longs i Tesla. Jag kollade först på den här nivån. Kom faktiskt in i en snabb long trade personligen från, jag tajmar inte alls bra. Jag tror jag kom in runt 185 och så hoppade jag ut någonstans här runt 192 i veckan. Så en hyfsad trade, men inte alls så bra som jag hade velat egentligen. För jag ville egentligen få ner oss till 177. Det var den nivån som jag verkligen ville in på. Men vi fick inte riktigt den nivån. Men så ändå bra ut att kunna studsa. Här just nu, ja, men lite 50-50. Jag hade jättegärna velat få ner Tesla till 177 nivån. Kommer vi ner där så, ja, men då gillar jag att köra på med lite långa positioner. Alltid man kunnat köra lite längre swing trades på några månader. Absolut nivå som jag hade gillat där. Så jag tycker ändå att det är ganska intressanta nivåer. Skulle jag köpa långsiktigt så hade det kunnat vara en nivå där jag kunnat köpa lite, absolut. Men runt 177, om jag ska ta en ny long trade, då hade jag nog velat få ner oss till 177. Det är där som jag helst hade velat se Tesla komma ner till. Här just nu, lite kladdigt, vi har precis fallit hårt på rapporten. Men vi har ändå studsat lite, efter rapportbotten här nu så har vi ändå studsat men nästan 10%. Så det har ändå varit en stark studs där. Och han nu lite 50-50, men kan vi komma ner här runt 177-175, ja, men då börjar jag kika på lite nya långa positioner i Tesla. Men fram tills dess så är jag väl lite avvaktande personligen. Jag tänkte också kolla, har vi någon tydlig channel? Jag tänker ändå att jag ser någonting med mina ögon när jag bara slår ett öga på det. Och det här linar ju upp ganska fint ändå. Någonting i den stilen. Det linar ändå ganska upp fint med den här. Ja, men den här blir nu den bästa. Här ser vi också att mittensträcket var reaktioner, reaktion. Så jag gillar ändå den här. Så vi ser ändå ganska tydligt att vi är ju botten av den här större channeln i Tesla. Så jag tycker ändå det finns lång möjlighet att leta här nere runt den här zonen. Så ja, men jag fortsätter hålla koll på Tesla. Kan jag få 177 så hade jag velat det mest. Men som vi ser tydligt, vi är ganska bra i
i botten på den här channeln. Så jag tycker ändå det ser intressant ut att hålla koll på lite långa möjligheter i Tesla. Intrum. Jag har varit bearish Intrum länge. Jag är nog fortfarande ganska bearish Intrum. Ja, jag tycker inte det här ser positivt ut. Jag känner mig ganska bearish Intrum. Vi fick faktiskt min 50-nivå till slut. Jag tror jag pratade om det för flera månader sedan. Varje gång någon har bett mig om Intrum. Ända sedan vi var... Det är kanske någon som kommer ihåg det. Om någon som har följt det extra noga. Jag pratar om så mycket aktier. Men jag tror sen ungefär här över 100 någonstans så har jag pratat att första gången som jag kan bli intresserad av att köpa Intrum, det är första touchen på 50, vilket skulle vara finanskrislowen 2008. Sen har jag inte följt det alls sedan dess. Men vi ser ju faktiskt att det blev fanns en väldigt fin trade-möjlighet om man bevakade från den nivån. Sitter upp 40%. Men nu när vi sett det här studset en gång så tycker jag det ser ut som att vi ska ner till den här nivån igen. Jag tycker inte det ser jättepositivt ut. Så det fanns lite bra trade-möjligheter att gå lång vid 50-nivån. Men för tillfället här nu så tycker jag det ser ut som att den vill ner till 50 igen. Det gör jag. Jag tycker inte det här ser starkt ut. Så jag skulle ändå säga håll koll på att vi nu ska ner mot 50 igen. Kan vara värt att hålla koll på långa möjligheter vid 50 igen. Lite som en dubbelbotten. Kan absolut vara intressant. Så boom, boom, boom. Kan absolut vara lite intressant att hålla koll på i Intrum. Så det kan man hålla koll på. Absolut. Men någonting här just nu gillar jag inte. Jag tycker det ser ut som det vill fortsätta falla neråt lite grann. OMX. Vi kan slå ett getöga på OMX. Jag shortade ju själv OMX från 23.65 till 23.56, så jag har ingen position. Stöd runt 20 i mig tycker jag är intressant att hålla koll på. Kanske 23.40 och 23.33. Här finns en hel del stöd att hålla utkik på i OMX skulle jag säga. Så den här zonen här, om vi nu säljer av lite kväll i USA, så skulle jag ändå säga att den här zonen här i OMX finns en hel del intressant stöd att hålla koll på. Vi kommer även se att 50 dagars moving average kommer möta upp här alldeles snart. Så vi får se hur Powell händer ikväll. Det är svårt att säga nu. Men den här zonen här finns det väldigt bra stöd till. Så börjar vi falla lite imorgon. Så ner mot 23.30, 23.35. Det hade varit en zon där jag hade tyckt det var lite extra intressant att hålla koll på longs i OMX. Och imorgon kanske lite short möjligheter neråt. Kan man absolut hålla koll på. Beror nu på hur USA går ikväll. Så det måste vi absolut ta i åtanke. Hur tycker du Hexatronics ut nu? Jag tycker man har sett ut på det återtas i daily, positiv trend. Vad missar jag? Tycker det ser positivt ut tekniskt. Låt oss kika. HTRO. Jag tycker man ser ett utbrott. Jag ser personligen inget utbrott överhuvudtaget, utan jag ser väl personligen ett nedbrott. Vi försökte trycka uppåt här. Vi började få en trendlinje som höll bra här. Vi bröt under den. Vi är nu under alla moving average. Vi har lägre toppar, lägre bottnar. Så det mesta signalerar ju negativitet här. Rent i prismönstret. Trendar neråt här just nu. Under alla moving average och under alla medelvärden. Vi har en del motstånd här vid 23 som är ganska tufft. Så tuff nivå vid 23. Fortsätter den hålla, vilket det ser ut att göra, så kommer vi nu falla ner mot 90. Skulle den kunna bryta 23-nivån, ja men då har vi ganska fint upp till nästa motstånd som kommer vara vid de här topparna här. Men jag kan inte påstå att den här grafen ser jättestark ut. Det kan jag inte göra. Det kan jag inte. Utan vi försökte bryta på uppåt här. Den orkade inte riktigt det. Försökte hålla den positiva trendlinjen här. Den orkade inte det heller. Faller under alla moving average här. Så det ser väl bearish ut kortsiktigt tycker jag. Den kan slå mer positivt om den nu
kan bryta över den här nivån här vid 23. Kan det bryta över 23, ja men då kan det kan komma upp på 25. Men för tillfället så tycker jag det ser övervägande bearish ut. Vad för moving average använder du? Jag kan typa ut det här snabbt så kan man printscreena. Jag tror jag har videos på det. Vad är min? Där. 20 EMA, 50 EMA, 100 EMA, 150 EMA, 200 EMA. Detta är min standard setup som jag har. Så, printscreenar det. Det är min standard setup som jag har i mina moving average. Som jag har som standard alltid. Och håller koll på. Nu drar vi igång med Powell om ungefär 3 minuter. Så hinner kanske 1-2 aktier till. Alphabet kollar vi på i början. Så du kan kika på den där. Saab säger att några stycken har skrivit. Så jag tänker att vi hoppar in i Saab. Vad skrev du? Kolla på Saab. Yes. Saab, det finns väl inte jättemycket att säga här spontant. Fanns köpsignaler här när vi bröt den här channeln, väldigt positivt. Här just nu, ja men ganska 50-50 skulle jag väl säga. Man kan hålla koll på en del stöd här runt 650 och 627. Men det är väl allt jag kan säga här just nu. Väldigt 50-50. Kommer vi ner till 650 här, ja men då finns det lite stöd att hålla koll på. Det finns det. Men det är en väldigt förhöjd risk att köpa efter det här utbrottet här nu som vi precis haft på den här stora rörelsen som vi precis hade på ungefär 30%. Så absolut en förhöjd risk, men lite stöd här vid 650. Nästa efter här vid 630. Den nivån hade jag väl gillat lite mer. Kortsiktigt det här nu så tycker jag väl så som att den vill dippa neråt lite grann. Det tycker jag. Räntebeskedet har varit, det hände ingenting vilket var förväntat. Men Powell går live nu om 1-2 minuter. Helt enkelt om 1 minut här halv så går han live. Vi kan ta Apple också. Det kan vi göra. Vi ska se. Pratar om Apple om longs här vid 180 och där blir en ganska bra studs. Här just nu. Om man skulle kolla på någonting Apple så hade vi haft koll på här runt 183 igen. Där finns en ganska bra stöd som att hålla koll på. Men vi har earnings nu på torsdag. Så det är väl det man får invänta. Vi har ju Apple som kommer in med sin rapport på torsdag efter stängning. Alltså imorgon efter stängning. Så det är väl detta vi får invänta om man vill ha en position i Apple. Men skulle vi falla på rapporten imorgon. Hur långt ner har vi hit? Det är ungefär 1,5% så det är inte jättemycket. Men kan finnas lite långsmöjligheter här vid 183 om vi bara faller lite. Annars hade jag haft koll på 180 nivån imorgon också för Apple. Får se hur rapporten kommer in, men det är väl de mest intressanta nivåerna att hålla koll på i Apple. Jag ska se här nu om liven har gått igång. Vi kan se hur länge det pågår sen. Här så kanske vi kan kolla på lite aktier till efter han har talat. Han ska gå upp här nu alldeles strax. Vi ska se. Han är ju inte igång än. Så vi kan ju ska se. Så vi kan fortsätta kolla lite tills han kommer igång helt och hållet. Jag har satt på ljudet så vi kan ju hinna kolla någon till. Och var var vi då någonstans? Hur länge har jag tradat? När började vi nu? 2017? Och i början. Jag har tradat sen jag var 19, hur gammal är jag nu? Jag är fan 27 snart, så 7 år snart är vi inne i. Helt enkelt. Men nu ska vi lyssna på lite Powell. Employment and stable prices for the American people. The economy has made good progress toward our dual mandate objectives. Inflation has eased from its highs without a significant increase in unemployment. That's very good news. But inflation is still too high, ongoing progress in bringing it down is not assured, and the path forward is uncertain. I want to assure the American people that we are fully committed to returning inflation to our 2% goal.
Restoring price stability is essential to achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. Over the past 2 years, we have significantly tightened the stance of monetary policy. Our strong actions have moved our policy rate well into restrictive territory, and we've been seeing the effects on economic activity and inflation. As labor market tightness has eased and progress on inflation has continued, the risks to achieving our employment and inflation goals are moving into better balance. I will have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that economic activity has been expanding at a solid pace. GDP growth in the fourth quarter of last year came in at 3.3%. For 2023 as a whole, GDP expanded at 3.1%, bolstered by strong consumer demand as well as improving supply conditions. Activity in the housing sector was subdued over the past year, largely reflecting high mortgage rates. High interest rates also appear to have been weighing on business fixed investment. The labor market remains tight, but supply and demand conditions continue to come into better balance. Over the past 3 months, payroll job gains averaged 165,000 jobs per month, a pace that is well below that seen a year ago, but still strong. The unemployment rate remains low at 3.7%. Strong job creation has been accompanied by an increase in the supply of workers. The labor force participation rate has moved up on balance over the past year, particularly for individuals aged 25 to 54 years, and immigration has returned to pre-pandemic levels. Nominal wage growth has been easing and job vacancies have declined. Although the jobs to workers gap has narrowed, labor demand still exceeds the supply of available workers. Inflation has eased notably over the past year, but remains above our longer run goal of 2%. Total PCE prices rose 2.6% over the 12 months ending in December. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.9%. The lower inflation readings over the second half of last year are welcome, but we will need to see continuing evidence to build confidence that inflation is moving down sustainably toward our goal. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We're highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we're strongly committed to returning inflation to our 2% objective. Over the past 2 years, we have raised our policy rate by 5.25 percentage points, and we've decreased our securities holdings by more than $1.3 trillion. Our restrictive stance of monetary policy is putting downward pressure on economic activity and inflation. The committee decided at today's meeting to maintain the target range for the federal funds rate at 5.25 to 5.5%, and to continue the process of significantly reducing our securities holdings. We believe that our policy rate is likely at its peak for this tightening cycle, and that, if the economy evolves broadly as expected, it will likely be appropriate to begin dialing back policy restraint at some point this year. But the economy has surprised forecasters in many ways since the pandemic, and ongoing progress toward our 2% inflation objective is not assured. The economic outlook is uncertain, and we remain highly attentive to inflation risks. We are prepared to maintain the current target range for the federal funds rate for longer, if appropriate. As labor market tightness has eased and progress on inflation has continued, the risks to achieving our employment and inflation goals are moving into better balance. We know that reducing policy restraint too soon or too much could result in a reversal of the progress we've seen on inflation and ultimately require even tighter policy
to get inflation back to 2%. At the same time, reducing policy restraint too late or too little could unduly weaken economic activity and employment. In considering any adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will carefully assess the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. The committee does not expect that it will be appropriate to reduce the target range until it has gained greater confidence that inflation is moving sustainably toward 2%. We will continue to make our decisions meeting by meeting. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keeping longer-term inflation expectations well anchored. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to our questions. Gina Smiley from the New York Times. Thanks for taking our questions. Obviously, in the statement and just in your remarks there, you note that you don't want to cut interest rates without greater confidence that inflation is coming down fully. I wonder, what do you need to see at this point to gain that confidence? And as you make those decisions, how are you weighing recent strong growth in consumer spending data against the sort of solid inflation progress you've been seeing? Sorry, say that last part again. How are you weighing the growth data and consumption data, which have been surprisingly strong, against inflation data? Okay. So what are we looking for to get greater confidence? Let me say that we have confidence. We're looking for greater confidence that inflation is moving sustainably down to 2%. Implicitly, we do have confidence and it has been increasing, but we want to get greater confidence. What do we want to see? We want to see more good data. It's not that we're looking for better data. We're looking at continuation of the good data that we've been seeing. And a good example is inflation. So we have 6 months of good inflation data. The question really is, that 6 months of good inflation data, is it sending us a true signal that we are in fact on a path, sustainable path down to 2% inflation? That's the question. And the answer will come from some more data that's also good data. It's not that the 6-month data isn't low enough. It is. It's just a question of, can we take that with confidence that we're moving sustainably down to 2%? That's really what we're thinking about. In terms of growth, we've had strong growth. I mean, if you take a step back, we've had strong growth, very strong growth last year, going right into the fourth quarter. And yet we've had a very strong labor market, and we've had inflation coming down. So I think, whereas a year ago we were thinking that we needed to see some softening in economic activity, that hasn't been the case. So I think we look at stronger growth. We don't look at it as a problem. I think at this point we want to see strong growth. We want to see a strong labor market. We're not looking for a weaker labor market. We're looking for inflation to continue to come down as it has been coming down for the last 6 months. And I'm sorry, if I could just follow up very quickly. When you say that you want to make sure that it's a true signal, is there anything that you're seeing in the data that makes you doubt that it's a true signal at this stage? No, I think I would say it seems to be the likely case that we will achieve that confidence, but we have to achieve it, and we haven't yet. And so, I mean, it's a good story. We have 6 months of good inflation, but you can, and you know this, you can look behind those numbers and you can see that a lot of it's been coming from goods inflation, for example, and goods inflation running significantly negative. It's a reasonable assumption that over time, goods inflation will flatten out, probably approximate zero. That would mean the services sectors would have to contribute more. So, in other words, what we care about is the aggregate number, not so much the composition, but we just need to see more. That's where we are as a committee. We need to see more evidence that sort of confirms what we think we're seeing, and that tells us that we are on, gives us confidence that we're on a path to a sustainable path down to 2% inflation. Nick. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, it seems to me you raised rates rapidly over the last 2 years for two reasons. One was the risk of a wage price spiral. Two, there were risks of inflation expectations becoming unanchored.
This morning's ECI report for the fourth quarter shows private sector payroll growth running at a sub 4% pace. Inflation expectations are very close to where they were before the inflation emergency of the last 3 years. And given that you appear to have substantially cut off these two tail risks, and that you've judged here today current policy is well into restrictive territory, what good reason is there to keep policy rates above 5%? Are you really going to learn more waiting 6 weeks versus 3 months from now that you have avoided those two risks? So, as you know, almost every participant on the committee does believe that it will be appropriate to reduce rates. And for partly for the reasons that you say, you know, we feel like inflation is coming down. Growth has been strong. The labor market is strong. What we're trying to do is identify a place where we're really confident about inflation getting back down to 2%, so that we can then begin the process of dialing back the restrictive level. So overall, I think people do believe, and as you know, the median participant wrote down 3 rate cuts this year. But I think to get to that place where we feel comfortable starting the process, we need some confirmation that inflation is in fact coming down sustainably to 2%. If I could ask differently, if you hold rates high as inflation moderates, as it has been, target rates will exceed the prescriptions of the Taylor rule or experience. What would be the reasoning for holding rates higher than the levels recommended by those rules in the current instance? Well, look, I think, as you know, we consult a range of Taylor rules and non-Taylor kind of rules. We consult them regularly. They're in our teal book, and they're in all the materials that we look at. But, you know, I don't think we've ever been at a place where we were setting policy by them. And they're, depending on the rule, it will tell you different things. There are many different formulations. Another way to think about it is implicitly is so. In theory, of course, real rates go up if holding all else equal as inflation comes down. But that doesn't mean we can mechanically adjust policy as real rates, as inflation comes down. It doesn't mean that at all, because for one thing, we don't know. We look at more than just the Fed funds rate. We look at broadly financial conditions. But in addition, we don't know with great confidence where the neutral rate of interest is at any given time. But that also doesn't mean that we wait around for to see you know, the economy turn down, because that would be too late. So we're really in a risk management mode of managing the risk, as I mentioned in my opening remarks, managing the risk that we move too soon and move too late. And I think to move, which is where almost everyone on the committee is in favor of moving rates down this year. But the timing of that is going to be linked to our gaining confidence that inflation is on a sustainable path down to 2%. Howard. Hi, thanks, Chair Powell. I'd like you to key in on the use of the word in the statement that inflation still remains elevated. You've pledged to cut rates before inflation reached 2%. So that implies that there's some sort of intermediate step here on inflation, and that a cut would be consequent with a change in the statement language that inflation remains elevated. What's the step down from there? Yeah, I don't know that we've worked out the particular statement language and that kind of thing. I would just say, if you look at where 12-month inflation is, and it's, you know, it's still well above, core is 2.9%, for example, 12 months, which is way down from where it was. Very, very positive development, very fast decline. And you know, the case is likely that it will continue to come down. So that's where it is. But we're wanting to see, you know, more data. So if I could follow up on that, the statement allows that you want greater confidence on inflation falling before you cut, but it doesn't mention the other side of the mandate, a slide in employment. Would a slide in employment also bring you to the point of cutting rates? Yes. So let me say that we're not looking for that. It's not something we're looking for. But yes, if you think about, you know, in the base case, the economy is performing well, the labor market remains strong. If we saw an unexpected weakening certainly in the labor market, that would certainly weigh on cutting sooner. Absolutely. And if we saw inflation being stickier or higher, or those sorts of things, would argue for moving later. In the base case, though, where the economy is healthy and we have
as you know, we have ongoing growth, solid growth. We have a strong labor market. We have inflation coming down. That's what people are writing their SEP around. And in that case, what we're saying is, based on that, we think we can and should take advantage of that and be careful as we approach that question of when to begin to dial back restriction. Claire Jones, Financial Times. Just to circle back to the greater confidence aspect of the statement, there's been a lot of unanimity in recent meetings. I'm just wondering, going forward, when it comes to all needing greater confidence, is the unanimity, or at least consensus among FOMC members, about what the threshold for that greater confidence is? And if not, could you maybe tell us a little bit about the discussion today on, what the variations between FOMC members was on what constitutes enough confidence to cut rates, and also if there was any variation on how quickly that greater confidence threshold could be reached. Thank you. We're not really at that stage. There was no proposal to cut rates. Some people did talk about their view of the rate path. I would point you to the SEP as good evidence of where people are, although it is one cycle later. So, we're not at a place of really working out those kinds of details because we weren't actively considering moving the federal funds rate down. I will say there is a wide disparity, a healthy disparity of views, and you see that in public statements, in the minutes and the transcripts when they're released every 5 years. So we do have a healthy set of differences, and I think that's actually essential for making good policy. We're also able to reach agreement generally because we listen to each other, we compromise, and even though not everybody loves what we do, they're able to, for the most part, able to join in. To me, that's a well-functioning public institution. Rachel. Hi, Chair Powell, Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. So over the past few years, there have been all these real-time indicators that helped us gain a sharper understanding of where the economy was, like open table data or office attendance. You've talked about vacancies in the past. And I'm wondering, at the start of this year, what might be on that dashboard for you that's giving you the clearest picture of the economy, including on rents, if you could touch on that. Including? Rent costs. Yeah. Well, so we're not, it's not the pandemic, so we can actually rely on more traditional forms. People are working, they're getting wages, and the economy is largely reopened and is broadly normalizing, as you see. So I wouldn't say we're looking at that sort of more innovative data as much. You point to rents, so of course we follow the components of inflation very carefully, which would be goods inflation. I talked about that a little bit. You mentioned housing inflation, so the question is, when will these lower market rents find their way into measured rents as measured in PCE inflation? And we think that's coming, and we know it's coming. It's just a question of when and how big it'll be. So, but that's in everyone's forecast, I would say. So that will help. But at the same time, we think goods inflation will probably, it's been giving a lot of disinflation to the effort, and probably that declines over time. But it may well have some more time to run. The supply chains are not perfectly back to where they were. In addition, it takes time for the healing process to get into prices. So there may be still a tailwind. We'll find out with that. So we look at the things that relate to our mandate very carefully, and as you would imagine. I guess just as a quick follow-up, do you feel comfortable at this point saying the economy has reached a soft landing, or is that part of looking for more confidence? No, I wouldn't say we've achieved that, and I think we have a ways to go. Inflation is still, core inflation is still well above target on a 12-month basis. 12 months is our target. Certainly, I'm encouraged, and we're encouraged by the progress, but we're not declaring victory at all at this point. We think we have a ways to go. Steve. Thank you, Mr. Chairman. You've said that you would know the neutral rate by its works. So I'm wondering what you could tell me. How do you believe the neutral rate is working? We're telling you right now that growth is stronger. In other words, how much is the economy really being restrained right now by the current funds rate? And how much restraint does it really need additionally if inflation is still coming down?
So I think you do see in the interest-sensitive parts of the economy, you do see, for example, housing, you see the effects, you do. Your second question, though, really, I think is important, and that is a lot of this has come through, a lot of the disinflationary process has come through the healing of supply chains and also of the labor market. So you've seen that, that other set of factors is really different from other cycles and has brought that working with tighter policy, which has enabled the supply side to recover, I think is that mixture has been behind what has enabled this. So no, we really do think that we're having an effect broadly across the economy. I would point to the interest-sensitive parts of the economy as well as spending generally. But it's a joint story. It's a complicated story. But how much restraint are you actually imparting to the economy, would you say, relative to the neutral rate? So I think it's of course, you know that it's not something you can identify with any precision. But a standard approach would be to take the nominal rate, 5.3%, let's say, and subtract sort of a forward measure of inflation. If you do that, and there are many, many ways to calculate the neutral rate, but that's one I like to do. And you're going to get to something that is materially above mainstream estimates of neutrality, of the neutral rate. You will. But at the same time, you look at the economy and you say, this is an economy that grew 3.1% last year. And you say, what does that tell you about the neutral rate? What's happening, though, is the supply side has been recovering in the middle of this. So that won't go on forever. So a lot of the growth we're seeing it isn't just a tug of war between interest rates and demand. You're getting, more activity because of labor market healing and supply chains healing. So I think the question is, when that peters out, I think the restriction will show up probably more sharply. Rich. Thank you. Sorry. Thanks for taking the question, Mr. Chairman. You mentioned earlier we're not seeking a weaker labor market. I think you said. Can you talk a little bit more about that? Do you think the labor market now is back to quote unquote normal, and that we can achieve the inflation target without wage gains coming back down to what they were pre-pandemic? Even with today's ECI levels, they were still above those pre-pandemic levels. I think the labor market by many measures is at or nearing normal, but not totally back to normal. And you pointed to one or more of them. So I think, job openings are not quite back to where they were. Wage increases rather are not quite back to where they would need to be in the longer run. I would look at it this way, though. The economy is broadly normalizing, and so is the labor market. And that process will probably take some time. So wage setting is something that happens. It's probably will take a couple of years to get all the way back, and that's okay. That's okay. But we do see. You saw today's ECI reading. The evidence is that that wage increases are still at a healthy level, very healthy level, but they're gradually moving back to levels that would be more associated, given assumptions about productivity, are more typically associated with 2% inflation. It's an ongoing process, a healthy one, and I think we're moving in the right direction. So that process can continue without a weakening of the labor market, basically, you're saying? Well, I think the labor market is, I don't know if it's rebalancing. Clearly, there was a fairly severe imbalance between demand for workers and supply at the beginning of the pandemic. So we lost several million workers at the beginning of the pandemic from people dropping out of the labor force. And then when the economy reopened, you remember 2021, you had a severe labor shortage, and it was everywhere. Panic on the part of businesses, couldn't find people. So what's happened is we expected the labor market to come back quickly, and it didn't. And 2022 was a disappointing year. And, we were kind of thinking, well, maybe we won't get it back. And then 2023, we did, as you know. So labor force participation came back strongly in 23, and so did immigration. Immigration came to a halt during the pandemic. So those two forces have significantly lowered the temperature in the labor market. TWIL is still a very strong labor market. It's still a good labor market for wages and for finding a job, but it's getting back into balance. And that's what we want to see. And one great way to look at that is what's happening with
with wage increases. And you see it now across the major things that we track. It isn't every quarter, but overall, there's a clear trend, still at high levels, but back down to where what would be consistent with where we were before the pandemic and with 2% inflation. Chris. Hi, Chris Rugaber at Associated Press. Thank you. I wanted to follow up on Rich's question. It sounded like you suggested that you're not worried about faster growth so much. So wanted to see if you're seeing anything that suggests that inflation could re-accelerate from here. And it sounds like you're saying you're not worried that solid growth from here on out poses any risk to inflation. Thank you. No, I think that is a risk, the risk that inflation would reaccelerate. I think the greater risk is that it would stabilize at a level meaningfully above 2%. That's to me more likely. Of course, if inflation were to surprise by moving back up, we would have to respond to that, and that would be a surprise at this point. But I have to tell you, that's why we keep our options open here, and why we're not rushing. So I think both of those are risks, but I think the more likely risk is the one that I mentioned, which is you've had 6 good months, very good months. But what's really going to shake out here? When we look back, what will we see? Will inflation have dipped and then come back up? Are the last 6 months flattered by factors that are one-off factors that won't repeat themselves? We don't think so. We don't. That's not what we think. But that's the question we are asking. We have to ask, and we want to get comfort on that. And just one quick follow-up. Governor Waller had mentioned the revisions that are coming on February 9th for the CPI data. Is that something you're watching as well? And if we see those revisions fairly minor, is that going to give you more confidence where things are going? We'll just have to see. Yeah, we'll look at those. Last year was a surprise. Michael McKee, Bloomberg Radio and Television. If you don't want to use the term soft landing, would you say at least that from your point of view now, the other scenario of a hard landing caused by the Fed is off the table, or the risks have diminished very much? And you mentioned below 2% inflation on a 3-month basis. Core PCE has been running at 1.5%, and there are those on Wall Street who think that if you maintain the level of restriction you have right now, you could end up with inflation running below your target. How do you see that? So your first question, how to describe where we are. So I guess I would just say this. Executive summary would be that growth is solid to strong over the course of last year. The labor market, 3.7% unemployment, indicates that the labor market is strong. We've had just about 2 years now of unemployment under 4%. That hasn't happened in 50 years, so it's a good labor market. And we've seen inflation come down. We've talked about that. So we've got 6 months of good inflation data and an expectation that there's more to come. So this is a good situation. Let's be honest. This is a good economy. But what's the outlook? That's looking in the review. The outlook, we do expect growth to moderate. Of course, we have expected it for some time, and it hasn't happened. But we do expect that it will moderate as supply chain and labor market normalization runs its course. The labor market is rebalancing, as I mentioned. Job creation has slowed. The base of job growth has narrowed. And of course, 12-month inflation is above target and getting down closer to target. It's not guaranteed, but we do seem to be getting on track for that. So those are the risks and questions we have to answer. But overall, this is a pretty good picture. It is a good picture. Your second question was, sorry. Could you get inflation that is below target, end up with inflation below target, and you have to do something about that? So the thing is, we're not looking for inflation to tap the 2% base once. We're looking for it to settle out over time at 2%. And the same thing is true. If we have a month or two of lower, and we have that now, of inflation that's annualized at a lower level, that wouldn't be good. We're not looking to have inflation anchor below 2%. We're looking to have it anchor at 2%. So if we do face those circumstances, then we'll have to deal with that. I think as of now,
the question which we want to take advantage of this situation and finish the job on inflation while keeping the labor market strong. Edward. Edward Lawrence from Fox Business. Thank you, Mr. Chairman, for taking this. So as I've heard from some district Fed presidents, is it, in your view, a little premature to think that rate cuts are right around the corner? And then when we do see that first rate cut, should we interpret that as the beginning of a rate cut cycle, or is it a one-off? So I'll point to that language on your first question. We included that language in the statement to signal clearly that with strong growth, strong labor market, inflation coming down, the committee intends to move carefully as we consider when to begin to dial back the restrictive stance that we have in place. So if you take that to the current context, we're going to be data dependent. We're going to be looking at this meeting by meeting. Based on the meeting today, I would tell you that I don't think it's likely that the committee will reach a level of confidence by the time of the March meeting to identify March as the time to do that, but that's to be seen. So I wouldn't call, when you ask me about in the near term, right, I'm hearing that as March. I would say I don't think it's probably not the most likely case or what we would call the base case. Then your second question is is this the start of when we see a cut, is it the start of a cutting cycle, or could it just be a one-off? That's going to depend on the data. The whole thing is this is going to depend on the data. We're going to be looking at the economic data as it affects the outlook and the balance of risks, and we're going to make our decisions based on that. And it could wind up, we'll have another SEP at the March meeting, and people will write down what they think. But in the end, it's really going to depend on how the economy evolves. We talked about there are risks that would cause us to go slower. For example, stronger inflation, more persistent inflation. There are risks that would cause us to, or if they happened, that would cause us to go faster and sooner, and that would be a weakening in the labor market, or for that matter, very, very persuasive lower inflation. Those are the kinds of things. So we're just going to be reacting to the data. That's really the only way we can do this. Victoria. Hi, Victoria Guido with Politico. Could you talk a little bit more about productivity growth? You've mentioned multiple times about, the level of wage growth that's consistent with 2% inflation. We've obviously seen, you were talking about ECI this morning, in which it's cooled a little bit, but still sort of above what you wanted to see. Growth has been very strong. How much of those numbers do you attribute to productivity, and do you see that productivity as sort of just temporary because of the factors, the labor and supply chain factors you were talking about, or do you think that productivity growth will fade over time? So this is a really interesting question, and I think my own view is, I think if you look back to the pandemic, you saw a spike in productivity as workers were laid off and activity didn't decline as fast. And then you saw a deep trough of productivity. And then over the last, you saw high productivity last year in 23. I think we're basically in the throes of getting through the pandemic economy. And the question will be, what is it that has changed? The productivity tends to be based on, fundamental aspects of our economy. Is there a case, will it be the case that we come out of this more productive, more on a sustained basis? And I don't know. What would it take? It would take, people talk about AI, but my guess is that we may shake out and be back where we were, because I'm not sure I see work from home doesn't seem like it's a big productivity increaser. AI, artificial intelligence, generative may be, but probably not in the short run, probably maybe in the longer run. So I'm not seeing why it would, but right now I would say the productivity is kind of what falls out of the broader forces that are driving people in and out of the labor force and activity returning and supply chains getting fixed. Right. So would that be behind why we've seen such strong growth, but we've also seen inflation fall? That maybe there's just a higher level of productivity. That's one way to look at it. Yeah. Nancy.
Hi, Chair Powell. Nancy Marshall-Genzer with Marketplace. I want to ask a little bit more about housing. I'm wondering, how closely are you watching rent and housing prices as you evaluate whether and when to cut rates? And it seems like housing prices are not coming down as quickly as you expected. So when we think about, our statutory goals are maximum employment and price stability, and that's what we're targeting. We're not targeting housing price inflation, the cost of housing, or any of those things. Those are very important things for people's lives, but they're not, those are not the things we're targeting. We're also well aware that when we cut rates at the beginning of the pandemic, for example, the housing industry was helped more than any other industry. And when we raise rates, the housing industry can be hurt because it's a very interest-sensitive sector. On top of that, we have longer run problems with the availability of housing. We have a built-up set of cities, and people are moving further and further out. So there hasn't been enough housing built, and these are not things that we have any tools to address. But where it comes into play very specifically in our work is inflation, which is a combination. It's really rental inflation. You're taking owner's equivalent rent and then actual rent paid by tenants, and you're running that through the CPI calculation or the PCE calculation, the one we look at. And what that's telling you is that market rents are increasing at a much lower rate or even being flat, and that will show up in inflation over time. It has to, as long as that remains the case. So. And just real quick, what is your response to the letter that was sent to you by some members of Congress asking the Fed to lower interest rates to make housing more affordable? My response is what I started with, which is that our job, the job Congress has given us, is price stability and maximum employment. Price stability is absolutely essential for people's lives, most importantly, not most importantly, mostly for people at the lower end of the income spectrum who are living at the edges, at the margins. And so for someone like that, high inflation, in the necessities of life, right away you're in trouble. Whereas even middle-class people have some scope to absorb higher costs. So we have to it's our job, it's what society has asked us to do, is to get inflation down. And the tools that we use to do it are interest rates. So that's how we think about that. Courtney. Courtney Brown from Axios. Can you give us some insight into whether the committee discussed the possibility of slowing balance sheet runoff in the months ahead? Yes. So I would start by saying that balance sheet runoff so far has gone very well. And as the process has continued, we're getting to that time where questions are beginning to come into greater focus about the pace of runoff and all that. So at this meeting, we did have some discussion of the balance sheet, and we're planning to begin in-depth discussions of balance sheet issues at our next meeting in March. So those questions are all coming into scope now, and we're focusing on them, but we're at the beginning of that process, I would say. Quick follow-up, is it the case that the Fed would decide to lower rates and make adjustments to the balance sheet runoff in tandem? Yes, we do. We see those as independent tools, and so they don't. For example, if you're normalizing policy, you might be reducing rates but continuing to run off the balance sheet. In both cases, that's normalization. But from a strict monetary policy standpoint, you could say we're loosening in one with tightening. So that could happen. It's not something we're planning or thinking about, but right now we're thinking about getting to a place where we're going to see the balance sheet runoff to continue. We're watching it carefully, and as I said, we'll be looking into that as a committee starting in March. Thanks. Simon. Simon Urbanovich with The Economist. Thank you, Chair Powell. You've mentioned 6 good months of inflation data, but that not being enough to build up confidence. Based on your previous response that your base case is you probably wouldn't start easing yet in March, the implication is that 8 good months might not be enough either. Roughly how many months do you think you might need of good inflation data to be confident? Yeah, I'm not in a position to put a number on it. I'm just going to say, it's not that we don't have any confidence. We have growing confidence, but not to the point where we feel like it's a highly consequential decision to start the process of
dialing back on restriction, and we want to get that right. And we feel like the strong economy, strong labor market, inflation coming down, it gives us the ability to do that. We think that's the best way we can serve the public, because ultimately we've made a lot of progress on inflation. We just want to make sure that we do get the job done in a sustainable way. That's how we're thinking about it. In terms of when that'll be, that'll all come out of our communications, and we won't keep that a secret. Hi, Chair Powell. Evan Reiser with M&I Market News. Can you explain a little bit more on what you're considering when tapering QT? Do you need to see the overnight reverse repo facility all the way down to zero, or is it something that you can start with a couple $100 billion there? Not a decision that we've made, but I wouldn't think we wouldn't be taking a position that it's got to go to zero. I mean, if it were to stabilize at a different level, but that's not a decision that we've made. That's what we'll be talking about at the March meeting. A whole range of issues will be briefed up in the committee. We'll get into all of the issues that will be arising over the course of the next, let's say, year or so. Greg. Thanks, Greg Robb from MarketWatch. Chair Powell, I want to change gears a little bit. In the presidential primary campaign that's been going on for the last 9 months or so, your name has come up often, and many Republican candidates had said that they probably wouldn't want to give you a third term. So I wanted to give you a chance to talk about that. Do you want another term? You've had on the Fed. What's your stance on that? I don't have a stance on that. It's not something I'm focused on. Focused on doing our jobs. This year is going to be a highly consequential year for the Fed and for monetary policy, and we're all of us very buckled down, focused on doing our jobs. Jennifer. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. As you mentioned, core PCE has been running at 1.9% over the past 6 months, and you guys are actually expecting core inflation higher this year at 2.4% compared to that 6-month measure. Given that forecast and that the median is for 3 rate cuts this year, what happens if inflation stays where it's been over the last 6 months for the next 6 months? So we'll update our inflation forecasts at the next meeting. You referred to the December meeting. That's 3 months old, so it might be lower now given the data we've gotten. So look, as I mentioned, we're going to be reacting to the data. If we get very strong inflation data and it kicks back up, then we'll go slower or later or both. If we got really good inflation data soon, that would matter for both that would tell us that we could go sooner and perhaps go faster. So we're just going to be, but of course we'll weigh that with all the other factors. We're setting policy based on the totality of the data. But just to follow, if inflation stays where it is currently, that would probably mean that the real interest rate becomes more restrictive. Would that mean you'd have to trim more, perhaps, than you already have factored in? Well, I think if we came to the view that that the 6-month inflation numbers, which are very close to 2, were in PCE world, if we thought that is really where we're going to be, then yes, our policy would be in a different place. It would. But that's the whole point, is we're trying to get comfortable and gain confidence that inflation is on a sustainable path down to 2% or toward 2%. Daniel. Hi, Chair Powell. Daniel Davis, Agence France-Presse. I just wondered if I could get your comment on the recent consumer confidence data. It seems to suggest that consumers are sort of moving towards a much more optimistic view of the economy. I just wonder, is it fair to say that they're moving towards where the Fed appears to have been in recent months? And do you think that inflation and falling inflation perhaps has played a role in that? And what challenges do you see going forward? Thank you. Yeah, so it's been interesting that confidence surveys have been weak at a time when unemployment has been low, very low, historically low for a couple of years, but nonetheless that's been the case, and we've asked ourselves why that is, and one obvious answer, we don't pretend to have perfect wisdom on this, but one obvious answer is that the price level is high. So prices went up much more than 2% per year for a couple of years, and people are going to the store and they're paying much more for the basics of life than they were 2 years ago, 3 years ago.
and they're not happy about it. And it's fine that inflation's coming down, but the prices they're paying are still high. So that is what that has to be some part of why people are unhappy, and they're right to be unhappy. You know, this is why we need to keep price stability. It's why we need to do our jobs, is so that people don't have to deal with things like this. In terms of you're right. In recent surveys, you've seen a couple of significant increases in consumer confidence or happiness with the economy. I guess that's a good thing. That can support spending, can support economic activity. There's some evidence of that. But you're right, it is a fact that we have seen a meaningful increase. I think levels of confidence are still maybe not as high as they've been at various times, but they certainly have come up. Thank you for taking our questions. Brian Manna, CNN Business. Committee members have said they'd like to meet with business leaders and stakeholders in person to learn more about the economy in real time, given that some data are subject to large revisions, the issue of seasonal adjustments being thrown off balance, and many readings of the economy being quarterly. So did any members say they've learned anything not yet reflected in the data, or have you yourself learned anything through anecdotal evidence that hasn't been captured in the data yet? Well, yes. I'm a big believer that yes. So we do meet with outside groups who come from all different parts of the economy, and I always feel like I spent most of my life in the private sector looking at companies, individual management teams, and then building out from that. And so starting with GDP data and working into what's actually affecting people's lives is challenging. It's very hard. So I really like anecdotal data. In addition, as you know, the 12 reserve banks have really the best network of anyone, that in all their districts they're talking to, not just the business community, but the educational, medical, all nonprofit community. They have arms into all of that. And so when they come back, that's what goes into the beige book. But that they come back, and what each reserve bank president does is, during the Outlook go-around, they'll say, in my district, and they'll talk about 100 conversations. They won't talk up. They will give you input based on 100 conversations that they've had with people of all different walks. And I personally find it very helpful in understanding what's going on. And also, I think you hear things before they show up in the data sometimes. Did any of them notice slowing economy based on what they've heard from their district? Yes, I mean, if you look back at the last, not this beige book, but the one before, it was more. There was a lot of slower activity. I think that what you're hearing now is things are picking up a bit. You're hearing not in every district, and not every person that we talk to, but you're overall, it feels like you're hearing things picking up at the margin. So that's what comes through. Let's go to Jeff Cox for the last question. Thank you, sir. Jeff Cox from CNBC.com. Just kind of looking to put it all together. You talked about basically the economy looking strong with 3.3% annualized growth in the fourth quarter. Does the strength of the economy speak more loudly to you now than any inflation threat might? That you're in a position, in other words, to keep rates elevated as long as the economy stays strong, and you're more tilted towards that. And then also, perhaps, are you worried at all that the economy is maybe a little too strong right now, and that inflation could come back at some point? I'm not so worried about that. It's again, we've had inflation come down without a slow economy and without important increases in unemployment, and there's no reason why we should want to get in the way of that process if it's going to continue. So I think declining inflation, continued declines in inflation, are really the main thing we're looking at. Of course, we want the labor market to remain strong, too. We don't have a growth mandate. We've got a maximum employment mandate and a price stability mandate, and those are the two things we look at. Growth only matters to the extent it influences our achievement of those two mandates. Thank you very much. Okej. Vi har rött ljus för nedgång.
Vi såg ju en del sell-off nu precis med Powell. Jag tänkte jag försökte följa lite med lite teknisk analys samtidigt för er. Först lite positiv reaktion för oss, sedan sålde vi av efter det. Jag förstår ändå sell-offen. Vi började sälja av hårdare när han fick frågan att har vi kommit till en soft landing, alltså att vi inte kommer gå in i en recession och inte behöver kriga på helt med räntesänkningar och liknande, att det inte blir en soft. Han kunde helt enkelt inte bekräfta att vi kommer nå en soft landing, vilket marknaderna reagerade lite negativt på. Det gillade inte de. Men overall, annars kände jag att det var ganska förväntat det Powell sa. Han sa att vi kommer inte sänka dem för tidigt, vi kommer vänta på mer data. Och då var det lite det jag pratade om i början av videon, att det var väl det mest troliga, att han kommer gå på det konservativa hållet och säga att nej, men vi kommer inte göra det för tidigt, vi är fortfarande osäkra, vi behöver se mer data, och att det lutar att vi kanske skulle sälja av lite när han väl drog igång. Och det såg vi, och vi fick först ett move uppåt, sen så började vi en större sell-off. Ungefär 1,3% som mest. Nu får vi se hur det avslutar här, helt enkelt. Men om ni hade några fler frågor, vi kan kolla på några aktier till. Jag sitter ändå här nu, så vi kan köra lite till om ni har några. Om någon har några frågor eller några aktier eller någonting vi ska kolla på, så kan vi göra det. Vi ska se. Så kan vi göra det. Det kan vi göra. Jag ska lägga in den också. Investor är inte jätteintressant att göra teknisk analys på. Det är ingenting direkt att trada. Det är väl mer om man vill optimera sina köp och sälj långsiktigt. Och detta här är väl absolut en nivå som kan vara lite intressant att sälja på. Jag brukar oftast prata om 200 dagars moving average, antingen på dag eller weekly när det kommer till investera. Man kan zooma ut så här och så kan man se ganska tydligt att till exempel Investor, så fort vi kommer långt från den här gula linjen så brukar vi snappa tillbaka det, och någonstans runt den linjen brukar det historiskt sett vara ganska bra att köpa långsiktigt. Vi hade här 2016, vi hade här nu vid covid-kraschen, vi kom ner här nu vid 2022 lowsen. Jag tycker väl det är väldigt, väldigt overextended. Sen så kan det absolut vara så under en längre tid. Men om jag skulle investera långsiktigt så hade jag ju inte köpt på de här nivåerna. Det hade jag ju inte gjort, utan jag hade ju velat få en pullback. Men där vi kan komma ner en hel del. Så personligen, alla olika investeringsstrategier, hade jag hållit Investor här nu så hade jag väl personligen kollat på skala av lite. Det betyder inte att Investor inte kan fortsätta upp till 260-270 här på kort tid. Men börjar bli väldigt, väldigt utdraget, tycker jag. Kan absolut pusha upp med 260 lite till, men jag har inget inne av Investor för tillfället. Men hade jag haft så hade vi kanske börjat kolla på skala av lite snart faktiskt. Hade jag nu gjort. Men trademässigt är det inget man vill trada riktigt. Är det positivt till öppning imorgon? Nej, det är jag inte. Vi sålde precis av hela Nasdaq. Så jag är inte positiv till imorgon när vi precis säljer av allting är rött. Så jag känner mig inte jättepositiv just nu. Det är jag inte. Det är det jag inte. Jag tycker väl det ser övervägande bearish ut. Vi får se hur det stänger. Jag har sett de här talen med Powell ibland att sista halvtimmen så återhämtar sig allt det här negativa till plus. Så vi får se vad som händer. Men jag tycker det ser övervägande bearish ut. Det ser ut som vi vill fortsätta neråt, plocka lite, vi har en del nivåer neråt att testa lite. Jag hade ju lite utkik på longs från den här 100 nivån, vi kommit in dit. 17 000 nivån här blir också intressant att hålla utkik på. Så det är väl nivå att hålla lite koll på imorgon. Men jag kommer inte hålla några indexpositioner över natten, utan jag kommer kolla på positioner imorgon, trades imorgon, så får vi helt enkelt se hur det kommer gå då. Så jag kommer göra nya analyser imorgon bitti, se om jag kan få lite möjligheter då. Jag kommer att lägga ut mina nivåer som jag alltid gör varje dag i Discorden. Så är ni inte med i Discorden så gå med i den. Jag kan lägga en länk här om det är någon som inte är med i den. Jag uppdaterar med varje dag marknaderna i princip. Så man kan kika det där.
om man inte är med i den. Jag kommer upp till lite där imorgon med min syn. Om man vill investera i bitcoin långsiktigt, köp bitcoin. Bara köp bitcoin helt enkelt. Det hade jag väl sagt. Om man vill investera i bitcoin långsiktigt, köp bitcoin. Hansa Biofarma. Det här ser väl inte jättetrevligt ut. Det gör det ju inte. Det här ser väl inte jättepositivt ut. Spontant. Har väl lite stöd här nere. I den här zonen, absolut. Men det här är ju ingen graf som ser jättevacker ut. Det är det ju inte. Det kan absolut studsa upp som den gjorde här. 50-60% väldigt snabbt. För att sedan rasa igen. Så antar på namnet att det är en biotech-aktie som är väldigt mycket pump and dump beroende på nyheter och liknande. Men jag ser väl ingenting som ser jättepositivt ut här. Det känns ju fortfarande som trenden är övervägande neråt. Så ser inget jätteintressant ut här, varken lång eller short. Tror man på bolaget och det de gör, då får man köra. Nej, men då är det bara att köra, man tror på bolaget. Men annars så tycker jag inte det ser något jätteintressant ut. Kan absolut switcha på lite till kortsiktigt. Men inget jätteintressant i min syn. Celsius, det var faktiskt länge sedan jag kollade på Celsius. Jag har faktiskt varit intresserad av att köpa Celsius. Men jag behöver få ner Celsius en bra bit. Jag kan inte köpa Celsius på de här nivåerna. Det kan jag inte göra. Var vi uppe på 50. Det är alldeles för höga nivåer för jag skulle kunna tycka det är intressant att om man skulle investera. Hade vi bra nivåer. Om vi ska dippa lite nu. Nivån här vid 42 skulle jag väl gilla. Först och främst för kanske lite longs. Även här nere vid 35. Jag hade velat ta ner Celsius. Jag tycker vi har gått upp alldeles för mycket. Bolaget har gått jättebra. Men det känns väl som att det kan vara dags att falla ner lite. Det var earnings här snart. Ungefär en månad. Så den kommer ju dröja ett tag. Men jag hade velat få ner den en bit. Vi har lite stöd här 48 att hålla koll på rent kortsiktigt. Så man kan absolut, om man vill kolla kortsiktiga trades, så kan det absolut finnas någonting här att hålla utkik på. Vill man ha lite mer långsiktiga positioner, där det jag personligen velat få ner till 42-35. Det är väl där jag hade kanske kikat lite på. Det är väl de nivåerna som jag haft lite utkik på i Celsius. Kan finnas lite studs här, annars hade jag nog velat få ner den. Och köper man bitcoin, det går väl inte på Avanza och liknande plattformar. Man kan köpa certifikat på Avanza som följer bitcoin. Och det fungerar hur bra som helst om man nu bara vill äga certifikat. Vill man äga vanliga bitcoin, då skulle jag säga gör ett konto på Coinbase. Coinbase är den mest säkra plattformen för krypto. Bolaget är till och med börsnoterat. Vi pratade om dem tidigare i dagens video. Så vill man investera i krypto så tycker jag att Coinbase är det mest säkra och simplaste alternativet. Speciellt om man är nybörjare. Jag har till och med en YouTube-video om Coinbase. Som du googlar eller söker på YouTube, Robin Omega Coinbase, så har jag en tutorial där hur det fungerar. Så du kan kika in den. Men Coinbase skulle jag absolut säga det bästa sättet om man vill bara köpa, om man vill äga sina riktiga kryptos. Vill man ha certifikat som bara följer priset, så finns en hel del på Avanza också. Bitcoin-certifikat. Det är bara att gå in på Avanza och söka Bitcoin, så kommer det dyka upp flera certifikat. Add Node Group. Vi har ju jobbat oss in i den här. Det här väldigt, väldigt stora gapet neråt här. Och det är ju generellt positivt att det blir lite som en magneteffekt upp hit. Att man vill täppa igen hela den här. Så jag tycker ändå det ser ut som att vi har en fin uptrend på gång. Vi till och med kan bryta uppåt lite för tillfället. Men jag tycker det ser ut som en fin uptrend på gång. Smack, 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 smack.
ser ut som det är en fin uptrend på gång här. Så jag skulle nog vara positivt där när det här framöver. Earnings som kommer in nu på fredag faktiskt. Så den kan ju stöka till en hel del. Som sagt, vi har sett många bolag falla på earnings nu. Tesla 12%, Alphabet 6% och så vidare. Så det är väl det som man vill hålla koll på där. Men annars tekniskt sett så ser det ganska positivt ut. Kommer att du behöva deklarera om du äger på Coinbase. Det är sant. Äger man på Coinbase alla krypto så måste man deklarera. Så det är inga jättesvårigheter. Men absolut lite jobbigare, lite mer jobb är det. Jag skulle absolut säga. Och rent vinstmässigt, om man tror på Bitcoin långsiktigt, så är det också skattemässigt bättre att ha det på ett ISO-konto. Det skulle jag absolut säga. Men vissa vill ju investera i krypto för att man tror på decentralisering, man tror på att på blockchain och krypto, och man vill äga sina egna coins. Så det finns alltid två sidor av det här med att investera i krypto. Vissa vill investera med bara för att få monetär uppsida och liksom man vill bara maximera vinst. Då är det absolut bättre bara att köpa ett certifikat på ett ISO-konto. Då kommer du maximera det. Vill du investera i Bitcoin, äga riktiga coins och du vill äga dina coins helt enkelt, men då är det att köpa en vanlig, då är det ju deklaration som gäller. Så det beror nog lite på vad för filosofi man har och varför man vill köpa det helt enkelt. Så absolut två olika sätt att se på det. Vad är dina favoritaktier att swingtrada? Jag har 2 bevakningslistor med aktier som jag gillar i att swingtrada. En svensk på 47 aktier och sedan så har jag en US watchlist på 78 och dessa går jag igenom varje helg. Jag går igenom dessa varje helg. Men jag gillar ju att trada de stora techbolagen. Jag hänger ju mycket i de här. Här hänger jag ju mycket Apple, Amazon, Google, Meta, Nvidia, Tesla. Här finner ni ofta med i min trading. Jag gillar att trada de stora techbolagen. Men jag tradar mycket index. Indextrading är väl det som jag gör absolut mest för tillfället. Och det går också lite i vågor. Ibland kör jag jättemycket swing trading med aktier. Ibland kör jag mycket day trading med index, med hävstångsprodukter. Det beror lite på vad jag gör i mitt liv personligen. Sen ska man sitta och daytrada index och hitta snabba daytrades. Då måste man verkligen sitta vid datan och det är mer tidskrävande. Och är jag bara hemma och inte gör så mycket så kanske jag gör det. Men är jag ute och reser, men då blir det oftast mer swing trading. För då behöver jag inte spendera lika mycket tid framför datan. Jag kan lägga in mina nivåer, mina köp, mina stopploss och mina profit targets. Jag behöver inte följa lika mycket. Jag behöver inte vara lika insatt på samma sätt. Så när jag reser så kanske jag swing tradar mycket mer. Så det blir olika för mig beroende på vad jag gör i mitt liv helt enkelt. För hävstång, jag kan använda allt från 2x till 20x. Det beror helt på hur mycket kapital jag har ledigt, hur mycket jag tror på traden, hur bra nivån jag tycker det är. Till exempel, har jag tillräckligt med kapital så man behöver inte bara köra 10x, 20x bara för att det är mer. Har man kapital ledigt på sitt konto så behöver man inte gå till de högre hävstångarna, för du kan få lika mycket exponering med 5x så länge du har kapitalet ledigt. Så allt handlar mer om hur stor position vill jag ta. Låt oss säga att jag vill ta en position som är värd, säg 100 000 och jag har 50 000 på ett konto. Men då räcker det att jag tar en hävstångsprodukt med 2x. För det kommer då motsvara en position på 100 000, för 2 gånger 50 blir 100 000. Men låt oss säga att jag vill ha en position som är värd 10 000, värd 100 000, men jag har bara 10 000 ledigt. För jag kanske har någon annan trade som är aktiv. Men då kanske man lägger in en 10x hävstång så positionen är värd de här 100 000 då. Så hävstång handlar inte riktigt bara om jag ska ha den här hävstången för det är den här hävstången, utan mer att hur stor position vill jag ha, hur mycket kapital vill jag binda i den här positionen, och helt enkelt basera min hävstång då utifrån den principen och inte istället bara den här hävstången ska jag ha bara för att den här hävstången jag kör. Så det är lite mer så som jag tänker kring det. Och som man bör tänka kring det i min syn överhuvudtaget. Amazon. Låt oss ta en kik på Amazon.
Amazon, vi har ju rapport nu så det är inte jätteintressant att göra något innan rapporten för mycket. Vi har ju rapport efter stängning imorgon. Ni kan alltid kolla makro-highlights här, kalendern. De största makro-eventsen om ni har missat det på investified.se kalender. Och även de största rapporterna. Amazon imorgon efter stängning. Och de andra techbolagen har blivit ganska straffade på sina rapporter på sistone. Och hur långt ner har vi hit här? Det här är ju en nivå som jag verkligen skulle gilla på Amazon. Om Amazon kan komma ner till denna nivån. Vi säger att den faller jättehårt på sina rapporter likt Apple, 6%, 6-7-8%. Då hade jag verkligen gillat att kolla lite longs i Amazon här. Det kan bli en bra nivå. Men det är väl nog det enda som jag hade känt lite kring Amazon här nu för tillfället. Utöver det så är det ingenting jätteintressant som jag personligen säger annars. Men den 140-nivån där kan absolut bli väldigt intressant att hålla lite utkik på. Ska vi se. Jag skulle slå en kik på Nordnet också. Det är den sista vi kollar på här tror jag. Och vi kollar på 2 till. Är det veta ägarcertifikat på Avanza långsiktigt, till exempel 5 år, avgift ägarcertifikat. Alltså det kan absolut göra. Det är det absolut. Som sagt, det beror på varför investeringsfilosofi man har helt enkelt. Som sagt, certifikaten, det är inte så höga avgifter. Ska du föra över pengar till Coinbase så kommer det vara transaktionsavgifter att föra över dem där. De kommer också ta en fee när du swappar från euro eller vad för valuta du nu har till ditt coin. Så det kommer komma avgifter där. Så det kommer komma avgifter överallt. Så vill man ha det på Avanza så är det inte avgifterna som är problemet överhuvudtaget. Det fungerar hur bra som helst. Det kommer alltid tillkomma avgifter på något håll helt enkelt. Nordnet. Vi pratade om den här nivån här förra... vi pratade om den här nivån här som var väldigt, väldigt intressant att hålla utkik på i Nordnet. Men när Avanza kom in med sin rapport och föll väldigt hårt så drog det ju med Nordnet ner också. Kom ner till den här 0,5 Fibonacci nivån. Studsade starkt där. Och ja, men det ser ut som den håller på att komma upp i sin tidigare channel här. Kan den stanna i den här tidigare channeln så kan vi absolut säga att den fortsätter någonting i den här stilen. Men vi ser även att Nordnet kommer in med sin, när de hade sin rapport nu i veckan. Var det idag de hade rapport Nordnet eller var det igår? Det var igår, men reagerar bra på sin rapport i alla fall. Upp 3% igår, 1% idag. Och det ser ut som att den vill fortsätta röra på sig uppåt här nu tycker jag. Så det sänder lite positivt ut för Nordnet här framöver. Onkopeptids. Det var någon som ville skola på den. Jag tänker att vi avrundar lite här efter det. Vi tar en snabb titt på amerikanska indexen till. Och det här är väl ingenting jag hade rört överhuvudtaget. Det här ser tekniskt ut så kan det inte se mycket värre än så här. Det ser ut som vi bara vill bryta rakt neråt. Visst, det kan finna lite stöd vid de här nivåerna. Men jag tycker det här ser väldigt, väldigt bearish ut. Det ser ut som den bara håller på att trenda neråt. Och redo för att bryta neråt fullständigt snart igen. Så vi har lite stöd här vid 6,5 visst. Men jag tycker väl inte det här ser ut som en graf som ser jätterolig ut. Det tycker jag inte. Så hade det varit ganska bearish här faktiskt. Men låt oss ta en sista koll på indexen inför imorgon. Nasdaq säljer av lite. Vi får se hur vi stänger. 17,100 kommer bli en väldigt intressant nivå att hålla koll på imorgon i Nasdaq. Ifall vi säljer av imorgon. 17,100 väldigt intressant. En ännu starkare nivå skulle vara här vid 17,000. Så kommer hålla koll på lite shorts imorgon. Och sedan vid 17,100 och 17,000 där kan det finnas lite long trade möjligheter som jag kikar på. Men får se hur priset rör sig om den kommer ner dit. Det är väl de nivåerna som jag tycker är lite extra intressant att hålla koll på imorgon. Som jag håller koll på för OMX så är det väl zonen här som är extra intressant. Först 2,345 bryter vi igenom där så ner mot 2,335 är väl mest intressant. Så det är den zonen som jag skulle
hålla lite extra utkik på i OMX inför imorgon. Men ja, annars var det här dagens webbinar. Jag tyckte det var en trevlig webbinar. Bra analyser, fick gå igenom Powell och ja, gott häng helt enkelt. Tack för er som tunade in och er som har krigat igenom hela videon. Ni är grymma. Och ni som varit med här ändå är också grymma. Men annars så avslutar vi här. Tack för att ni tunade in. Like gärna videon. Prenumerera gärna på kanalen. Uppskattar det väldigt mycket. Men annars så, det här var Robin Omega och jag säger ciao.